Sådär, och varmt välkomna här idag igen till X-coaching målvaktsintervju med Alexander här. Och alldeles strax så får vi ju reda på, ja, i dagens samhälle så ser ni många redan vem det är, så att säga. Men en liten kort presentation och vad dagens gäst gör idag och gjort tidigare. Varmt välkommen. Tack, tack. Tjena Alexander, det är Tommy Sällström här. Hur är läget? Fint, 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 fint. Jättevälkommen och jättekul att liksom få prata med lite innan och nu ännu mer med de här olika målvaktsfrågorna, så att säga. Jag spelade lite hockey på 90-talet där med Djurgården och lite Tre Kronor och var tidigt över USA. Åkte 92 till Philadelphia och sen blev lite Islanders, lite farmalag och kom tillbaka till Djurgården 98, va, tror jag. Eller om det var 97 kanske, 97 var det nog. Spelade 3 år, slutade 2 år tidigare, mitt kontrakt gick ut och har inte gjort ett skit sedan dess och trivs med det. Håller på med aktier såklart, men det sköter sig själv. Så att, jag älskar mitt liv, har det lugnt och skönt och spelar mycket badminton 4-5 dagar i veckan förmiddagarna. Och sen så har jag hund, så att han upptar det mesta av min tid. Så att, det är lite vad jag gör idag. Och njuter av livet faktiskt. Mycket bra, mycket bra. Ja. Och apropå hund så var jag också ute här en liten runda för säkerhets skull här med. Men du har ju också en ljus eller närmare vit. Jag har ju dock en mycket mindre version av det, så att säga. Ja, en vit golden. Han heter Bosse nu och min förra hund hette Roffe. Och han var ju döpt efter min stora idol Roffe Ridå. Ja. Så att, jag ville hedra honom. Precis, precis. Mycket bra, det gillar vi. Ja, exakt, ja, exakt. Ja. Ja, men du, apropå din resa eller dina hockeyår där. Och vi brukar ju prata med yngre målvakter som väldigt sällan får både tid och chans om någon som ens tar upp det. Apropå målbild. Alltså sätta upp mål och hur jobbar man mot de här målen? Och nu som sagt var i din situation här nu, apropå att se tillbaks i början, satte du upp mål eller hur gjorde du det? Pratade du med någon och nådde du dina mål eller berätta, hur funkar det? Jag hade väl egentligen inga riktiga målbilder utan jag spelade älta när jag var pojk och sen så gick jag till Djurgården runt TV-pucken där och jag tog bara ett steg i taget egentligen. Jag ville ta en tröja i Djurgårdens BJ, sen i AJ och sen, ja, det är klart man fantiserar väl att komma upp i A-laget då, men ja, det var liksom inga, vad ska man säga, utstakade mål, utan det blev som det blev. Och sen när jag väl var uppe i Djurgården, då vill man komma till landslaget, och när man väl kom till landslaget så ville man bli proffs. Så att, för mig var det bara ett naturligt steg på vägen. Så jag hade väl inga uppsatta mål innan, utan göra det bästa man kan av situationen för stunden och sen så får man se vart det tog mig, så att säga. Så det är väl mitt enkla och raka svar. Jag vet inte hur dagens unga gör, om de siktar på NHL direkt eller inte, jag har ingen aning, men jag gjorde i alla fall inte det, utan jag tog små steg i taget. Precis, precis. En av mina vanligaste kommentarer där, apropå också referera till en hockeymatch. 3 små steg blir ett stort steg. Okej, ja, så kan man ju säga. Men ja, det ska jag anamma till något annat. Ja, men precis. Jag brukar säga det apropå till folk på gymmet eller massagekunder eller vad som helst. Apropå, som sagt, var det här med både delmål, men också att många både är de stressade, men också Spotify-generationen. Att det ska bara liksom bara smack laddas ner och så ska det vara klart. Och om det knappast blir så, då hoppar man av det man håller på med. Så att istället för upp. 3 små steg blir ett stort steg. Alltså, ja. Det kanske tar 3 veckor för att du ska genomgå det här. Eller 3 månader eller 3 år till och med. Ja, men det är bra tänkt.
Och i de här olika klubbarna som du var i, är det något specifikt du skulle kunna nämna varför det var så bra att vara målvakt just i de här klubbarna? Ja, Djurgården blev i alla fall enkelt. För där hade vi ju Thomas Magnusson, den fantastiska målvaktsguren som, ja, han startade väl allt i Sverige kan man väl nästan påstå. Han var väl den första heltidsanställda målvaktstränaren, så han har ju hjälpt mig otroligt mycket. Så det var synd att man inte hade honom i NHL, då kanske man hade varit kvar fortfarande, tänkte säga, men det hade varit lite svårt. Men jag tror att min karriär hade blivit lite längre om kanske om han hade varit där också. Och sen de andra två klubbarna, Islanders och Philadelphia, det var ju, vi hade ju målvaktstränare så, men det var liksom ingen, det var ju två gamla kända. Bob Frost var ju Islanders, om du kommer ihåg honom. Han stod i den berömda 0-9-matchen i VM mot Sverige, när Sverige spöade USA. Och sen hade jag Bernie Perrault i Philadelphia, han var ju gud där, men ja. Han jobbade mycket vinklar man skulle stå upp, det var hans filosofi liksom. Men precis. Det är också verkligen kul att höra, men också som apropå Magnusson, som brukar påpeka en annan gång att det här med pendeln som slår över, som man brukar säga. Alltså, även om det är någonting som är jättehett nu, så drar det sig till sin maxgräns, så att säga. Och sen så slår det tillbaka på något sätt, att man påminns om kanske vissa bitar i spelet som man gjorde tidigare, eller man tar tillbaka någonting eller kombinerar någonting och så vidare. Ja, min stil, målvaktsstil, den hade ju inte funkat idag, så idag hade jag haft ett annat jobb än målvakt i alla fall, det kan jag lova. Men på den tiden funkade det helt okej, så att, det är evigt tacksam för allt som hockeyn har gett mig. Ja, exakt. Det kanske hade blivit det med börsen på en gång alltså. Ja, det vet man ju inte, men samtidigt så hade man inte det kapitalet när man var 20-21, utan kapitalet fick man efter man hade varit proffs och sådär. Så, som sagt var, jag har hockeyn att tacka för allt här i livet. Precis. Och apropå, som jag brukar säga, träffa nya människor och se nya platser. Det gillar jag, och det har jag verkligen fått genom hockeyn, så att säga. Ja, jo, men så är det. Visst är det så. Men när man ser nya platser, ja, det kan man ju, man har ju varit i många städer, men man har ju nästan bara sett buss, flygplats, hallen, hotellet. Så det var inga nöjesresor direkt när man var ute och fladdrade. Det kunde ju hända ibland när man åkte på roadtrip till södra USA, där det var sol och så, eller vad det nu blir. Där kunde vi åka någon dag eller två tidigare om man hade tid, och vi spelare fick lite, kunde göra lite annat någon dag eller två liksom. Men annars så var det ju bara in och ut och sen tillbaka liksom. Det är så det funkar. Precis. Trots att det är en lagsport, så brukar vi ofta i de här snacken prata om den ensamma positionen hockeymålvakt. Hur var det under dina år? Apropå, som sagt var, i omklädningsrumssituationen, apropå femmorna snackar ihop sig, coachen snackar mest, kanske bara med femmorna. Nu hade ju du Magnusson i Djurgården. Sen ute på isen, målvakten ofta står ju hela matchen. Återigen, spelarna åker till vårt sätt, snackar med varandra, byter av med varandra och snackar med coacherna och så vidare. Och så vidare. Är det verkligen så att det är ensamt? Vill vi fokusera själva? Eller hur har det blivit så? Ska det vara så? Är det naturligt så? Berätta, hur var det dina år? Nej, på min tid då var man ju mer för sig själv, så var det ju. Alla tyckte väl att målvakten var lite knäppgökar och så. Jag tror att de är mer normala idag, målvakterna, men jag har ingen befog för det. Men jag kan tänka mig att de är mer laget på något vänster så. Men jag trivdes med det, och sen samtidigt ibland så kunde man ju känna vissa gånger när man satt i omklädningsrum och fokuserade smattan innan matchen och periodpausen och så, att ja, fan vad skönt det hade varit att varit en forward. För att de sitter och garvar i omklädningsrummet och missar de en öppet mål så tycker alla bara att det är synd. Medan gör man som målvakt ett misstag, då blir det ett jävla hallå. Så det kunde man ju tänka ibland. Slippa den pressen. Men samtidigt så var den pressen skön också, för att man fick ju mycket uppmärksamhet när det gick bra. Så jag gillade att ha den pressen på mig.
Och har man inte stark psyke, då tror jag inte man blir målvakt överhuvudtaget. Ja, men precis. Att det, vad ska man säga, att det behöver finnas den här positiva stressen, som att säga, det här liksom ansvarsfulla, liksom, att jag gillar det här, och ja, att man blir mer fokuserad. Ja, jag älskade att gå ut på isen, för jag fick ju för mig att ja, många ögon var på mig då, eftersom det är ofta så som målvakt. Så att, det fick ju mig att fokusera hårdare och jag gillade den pressen. Gjorde jag. Ja, men precis, precis. Använd den på bästa sätt. Ja, exakt. Och kidsen idag, apropå återigen det här med liksom då och nu. Apropå, berätta för någon som knappast har varit hockeymålvakt. Skulle du rekommendera eller vilja att kidsen idag blir hockeymålvakt? Om det verkligen det du har gått igenom, och så är det liksom det du ändå vet om liksom dagens målvaktssituation. Berätta, hur tänker du där? Skulle du verkligen rekommendera dem? Berätta för dem. Ja, för mig var det världens bästa jobb i alla fall. Och sen vet jag inte hur de upplever målvakterna idag, men jag gillade ju att spela jättemycket. När jag spelade i Elitserien, som det hette då, det var ju några säsonger jag tror jag stod alla matcher. Det var jävligt tråkigt för andra keepern, men ja, är du etta så får du ju spela mycket och ja, jag trivdes med det. Sen är det klart, i NHL så måste man ju turas om en del, för att spela 82 matcher, det är inte många som, det är ingen som klarar av. Men jag vet, när jag var där borta, då var väl han Martin Brodeur, han spelade väl 75-76 matcher. Men det tror jag inte att de gör idag riktigt, första Nej. keeperna. Jag tror att det är väl typ 60-22 eller 55-27 eller något, kan jag tänka mig. Jag tror att de står mindre idag, första keeperna, än vad de gjorde förut. Men det kanske bara är en egen reflektion, som den behöver inte vara sann, men jag har fått för mig det i alla fall. Och samma sak i elitserien hemma. Det är ju sällan du ser någon stå 50 matcher av 52. Men jag har inte riktigt förstått det på det sättet, på grund av att varför orkar man inte stå 50 matcher där hemma? Så jävla jobbigt är det inte, och spela matcher, det är det som är kul. Då säger alla så här, ja, men det går mycket fortare nu. Ja, det måste vara, men jag menar, ja. De är ju lite bättre tränade också än vad en annan var, på min tid i Ja, alla fall. och återigen med tanke på både utbildningarna och min intervju med Magnusson, apropå de här, både apropå, ja, nu, fortare och snabbare spel, huvud- och höftskadorna, både apropå inåkningar på mål, men också den här väldigt intryckta positionen, SMS-positionen vid stolpen, som verkligen trycker ihop och ja, sammanpressar Ja, vinklarna med höftleder och så vidare. Apropå slitage och den biten, både mängd träning, apropå också jag, mer vältränade, apropå liksom muskulärt eller liksom, konditionsmässigt så, med syreupptagning, det är ju en sak. Men som sagt var, attacker mot mål i högre fart, men också det här med ihoptryckta höfterna, apropå slitaget där. Jag var ju knappast, kan jag känna, uppe på liksom elitnivå. Men jag har bara på senare år fått bevisa med sjukgymnast som fått ultraljud på min höftled. Jag har ju pålagringar runt höftöppningen. Ja, Så att, ja. jag tror det är tuffare idag för keeprarna, absolut. Ja, nej, men som sagt var, det är det som också är väldigt kul och intressant, och både jämföra och vad som är bakgrunden, så att säga, så man kan lära sig av det. Ja, men apropå både, som sagt var, återigen det här det du har sett och upplevt tidigare, men också ser idag. Är det någonting uppenbart som vi kan peka på, någonting som har blivit bättre för målvaktens situation eller målvaktsspelet, eller någonting faktiskt som du ser det, som verkligen har liksom varit med under de åren? Är det någonting som har blivit sämre? Ja, det var en bra fråga faktiskt. Den kanske jag skulle ha tagit i förhand, så jag hade kunnat lista ut några bra svar. Ja, det som har blivit bättre, vad ska man säga där? Målvakterna är mycket snabbare idag i sidled. De täcker mycket mer. Samtidigt så är skotten hårdare, spelet går fortare och så. Däremot, det jag kan tycka är lite tråkigt, det är mer att
förut på 90-talet där, då bara jag kollade på Sportspegeln och såg benskydd och plock och stöt, så kunde jag se, jag behövde inte se huvudet än, så kunde jag se vilken målvakt det var i elitserien. Det ser man ju inte idag, för alla målvakter ser exakt likadana ut. I mina ögon i alla fall. Så jag vet inte. Men plus, jag vet att Magnusson och jag var på en grej en gång för en massa herrans år sedan. Jag tror det var en sportstudio med Aftonbladet, och då frågade de Magnusson vad skillnaden var. Det här är ju länge sedan. Dagens målvakter och förr i tidens målvakter. Enligt honom så har målvakterna idag, det är lättare att få fram en produkt målvakt. Förr i tiden så behövde du kanske lite mer talang för att vara målvakt. Sen om det stämmer inte, det får ju stå för honom. Men idag jobbar ju målvakterna mer bara med vinklar och sådär. Man ser inte kanske att de gör räddningar på det sättet som de gjorde på min tid. Utan pucken kommer till dem. Sen är det klart, de måste ju stå rätt och så. Men de täcker ju målet bra mycket mer. Jag var med också i, kommer inte ihåg vilket, på någon SHL-studio här för några år sedan. Då hade jag med mig min utrustning också. Stod kuben, gamla domaren, han var ju någon expert där något år. Och då hade han på sig nya utrustningen. Och så kommer jag ihåg Petter Rönnqvist stod och kommenterade, och så fick vi stå då i buren, och så hade de ju kameran då, så då såg man vilken skillnad det var. Det var ju, om jag täckte halva målet så täckte de tre fjärdedelar. Så att det är väl den stora skillnaden. Sen vad som är bättre eller sämre, det får andra avgöra faktiskt. Ja, men precis. Ja, så, som man brukar säga, återigen, antar sin fördel och nackdel. Ja. Även om man har större eller mindre utrustning, eller om man är liksom längre eller kortare som målvakt. Ja, dagens målvakter, de flesta är väl över 1,90 om jag har förstått saken väl rätt. Men om en del är väl ja, nästan 2 meter. Det var inte många som var det på min tid i alla fall. Det var väl Osten kanske som var jävligt lång. Men ja, Ja, tider förändras. men det roliga var att nu när du säger det med Osten, så var det väl också i alla fall den ena säsongen som han var där, så var det ju det här Sergej Namnov, om jag minns rätt, som också, det var så kul då på, om det var typ lagbilden eller något, när målvakterna stod upp. Och så var det Osten, och så var det på andra sidan lagbilden, så var det han den andra killen. Så det var liksom sån här skillnad, liksom, apropå fotograf, man ska ha en jämn lagbild. Ja, han var ju otroligt lång. Jag vet inte hur lång han var hos det, men ja. Det var inte så många som var så långa som han var på den tiden. Nej, precis. Var det han som var före sin tid, eller hur var Ja, så kan det ha varit. Så det? kan det ha varit. Det här med kommunikation då? Det är alltså, apropå, oavsett om spelet har blivit liksom, var långsammare, att det blir snabbare nu. Har det alltid varit lika viktigt, eller var det bättre med kommunikation förut, när det liksom var det tempot, eller hur tänker du? Hur tänkte du då? Har du märkt någon skillnad nu? Jag har faktiskt inget bra svar på, i alla fall inte på dagens. Jag vet inte ens, jag går ju typ aldrig på hockey, eller jag tittar nästan aldrig på hockey. Jag ser ju några matcher per år, men jag hör ju inte målvakterna skrika så, men det kanske är för att jag sitter för långt upp på läktaren. Men själv så var jag ganska aktiv när det gällde att prata, typ akta rygg framför mål, ta den killen istället för, ja du vet, sådana saker. Men jag gillade att prata mycket med mina backar. Så att man hade en bra kommunikation. Men jag antar att det är väl samma sak idag, kan jag tänka mig. Ja, och någonting som brukar, vad ska man säga, tas upp mer eller mindre samtidigt, det är ju det här med klubbspelet. Apropå, för då har vi också det här visuella kommunikationen. Att man liksom ska visa sig, man vinkar, man behöver liksom inte skrika eller prata, utan liksom bara, jaha, okej, okay, man kan kommunicera och sen så spela iväg den. Hur mycket var det överhuvudtaget det här med, alltså, klubbspel? Hur viktigt var det? Hur mycket hade ni pratat om det? Apropå återigen det här med att det var ett annat tempo. Ja, i Sverige pratar vi inte så mycket om det. Där var det inte så
Det var ju Olof Sundström som ville vara Ron Hextall i Sverige. Men annars, vi andra var ju ganska iskalla på klubban i alla fall. Och jag var ju helt urusel. Så det var ju en stor nackdel för mig där borta. Det märkte jag ganska fort faktiskt. Framförallt i Philadelphia dit jag kom då. De hade ju haft Hextall innan. Så det är Nej. svårt att komma efter honom och passa pucken. Ja. Ja, det var som det var. Jag kunde inte göra så mycket åt det. Jag försökte träna lite på det där, men nej, det var knepigt tyckte jag. Ja. Men idag är väl målvakterna, de är ju såklart bättre på det än vad jag var, men ja. Det är väl främst borta i USA, där de är, USA och Kanada, som de är riktigt proffs på att passa pucken. Ja, men precis. Och det är också både återigen så här kul och intressant, men också vad som är bakgrunden till det, de olika skillnaderna. Apropå lite kulturkrock, som du säger, att du kommer till både en annan liksom stad och klubb, men ett annat land, där det har varit en specifik profil innan, har varit superbra på någonting. Ja, och sen, jag menar, USA och Kanada, där är de ju uppväxta med att som målvakten är ute och spela puck mycket. Så var det inte på min tid i alla fall, men det kanske är så nu i Sverige. Men det har inte jag någon aning om faktiskt, hur de tränar på det. Men apropå i ett par av klubbarna, apropå när du jämför då med, som du sa, i Djurgården, då spelar du väldigt mycket. Men i någon av de andra klubbarna, hur agerar du och vad är ditt tips på till de yngre målvakterna idag, när man får spela mindre? Ja, mitt tips vet jag inte, men jag var en urusel andrekeeper i alla fall, för jag var skitsur. Och så. Så jag var ingen bra andremålvakt, det ska gudarna veta. Men ja, jag peppar ju de andra såklart, men ja, nej. Jag hade lite svårt med det faktiskt. Samtidigt så var det bort i USA, så som sagt, det var ju mycket matcher, så att när man var första keeper och fick vila lite, så då var det inte så farligt tyckte jag. För då visste man att man kom in snart igen. Men när det var andra keeper och fick sitta 5-6 matcher, då var man inte lika kaxig. Så att, jag vet inte riktigt vad jag ska ge för råd till dagens ungdomar, utan det är väl bara att köra på, för att nu som sagt var första och andra keepern står ju ganska mycket, även fast du är andra keeper i lagen nu för tiden. Så det blir ju många matcher, så det gäller ju bara att vara redo när man får chansen, och sen så är man tillräckligt bra så kan man ju gå om andrekeepern. I USA är det väl lite politik med det där, vad man tjänar lite si och så, men samtidigt är det, spikar du igen kassan så spelar det ingen roll vad första keepern tjänar i princip, utan då får man spela ändå. Men för min del var det, på tal om en annan sak, lite skillnad som var förr och då. I Sverige så hade vi, i Djurgården så körde vi att backen, två mot en situationer, backen tog ju skytten. För jag gillade det, för då visste jag, ja, men då bryter han passningen oftast, och gör han inte så jag är beredd på att det inte blir skott för han som kommer ner med pucken. Oftast så bröt ju backen och passade han över ändå, då var jag, attackerade jag ju den spelaren på andra sidan. Men i NHL då var det helt annorlunda, så jag försökte få in det där bland mina backar och så, men det var faktiskt lite svårt. De ville hellre att man släpper skytten. Jag tycker inte man ska göra det i en två mot en situation, för det blir ju alltid en målfarlig chans. Så det försökte jag fighta mig framför, men det gick tyvärr inte. Utan det var systemet där borta, att ja, vi backar så länge vi kan, sen går jag över och tar den andra, medan jag tyckte att man skulle göra tvärtom. Ja, precis, precis. Ja, och som du är inne på nu, apropå kommunikation, det är ju som vi brukar påminna och tipsa om till yngre målvakter, att överhuvudtaget försöka prata lite grann, kanske med sina både backar och forwards innan, alltså bara gör det lite grann eller komma igång med det eller våga det. Eller om det är någon annan ledare eller tränare man känner sig mer bekväm med. Det, som du är inne på nu, det är väldigt bra, väldigt klassiskt exempel, en Ja. situation som dyker upp så att säga. Men nu är det inte så mycket två mot ett längre i svensk hockey i alla fall. Men det var ju det då på den tiden. Och jag vet inte hur de gör idag i Sverige, om backen går över och tar passningsspelaren eller om de tar skytten. Jag vet faktiskt inte. Ja, nej men precis. Men
Men apropå då, som vi är inne på, att ta en tröja och spela mycket. Det här med att för unga målvakter både ta sig in i junior och sen seniorlag i huvud taget, oavsett vilken nivå det är. Vill du skicka med något tips där, både apropå för isträning eller fysträning eller när man ska flytta till en ny stad eller någonting sånt så att säga, när man då ska försöka ta sig in i junior och seniorlag? Jag vet faktiskt inte vad jag ska svara på det. Utan jag brukar alltid säga, är man tillräckligt bra så får man chansen. Det är så jag brukar resonera. Och det tycker jag brukar, det brukar vara så. Så det är generellt här i livet, vad man än håller på med. Visar man framfötterna och är duktig på att jobba på ICA eller stå i ett hockeymål eller bandspelare, vad man är, så till slut så brukar chanserna komma liksom. Ja, och nu självklart var det någon, apropå namnet, någon känd skådespelare, precis som du var inne på där, att någonting med att, ja, då poängen till att vissa citat som jag såg på någon bild bara här för ett tag sedan, att vara så bra så att de inte kan tacka nej, eller något sånt där. Ja, det är också ett sätt liksom. Och sen det gäller lite flyt också, för att jag satt i min första säsong uppe i A-laget på riktigt, satt jag bakom Roffe Edwall, så jag spelade 4 matcher utav på hela säsongen i SHL då. Sen var man ju nere och spelade juniormatcherna. Och jag tyckte det var dödtråkigt, tänkte jag, fan jag lägger av efter den här säsongen. Men sen så köpte Team Bor upp Roffe, så han drog ju plus några spelare till, och det var ju min stora tack, för att då fick jag chansen att stå. Så att mitt liv hade kunnat se annorlunda ut om inte Tim Boer hade varit där och värvat Roffe. Men så det jag ville komma till är att det är små marginaler. Det är samma sak med mitt första år när jag var i Islanders. Det var ju lockout-säsongen då, jag hade blivit tradad dit. Och sen så, jag var ju tänkt som andre keeper tydligen i Islanders, men jag konkurrerade ut han, Jamie McLennan. Och sen så när jag åkte hem, säg att jag åkte hem en tisdag från New York, då blev jag inkallad till tränaren på förmiddagen. Jag skulle åka på kvällen. Jag tror han hette Lorne Henning, tror jag. Då sa han till mig, Tommy, till nästa säsong då börjar du som första keeper, så se till att träna bra. Jag bara, ja, men det låter ju bra liksom. Om man tränas förtroende får man lite mer chanser. Flyger hem tisdag kväll från New York, landar på onsdagen i Stockholm, köper tidningen, det första jag gör, ja, vad ser man i tidningen? Lån-Henning har fått sparken. Så där röker min status i hans ögon. Så då fick man jobba upp en ny då med Mike Milbury. Men, så det jag vill ha sagt är att det är små marginaler, och sen hade jag varit tillräckligt bra så hade man, så spelar inte det någon roll vem tränaren är. Men vissa tränare gillar ju mer än andra tränare, så är det ju. Om man inte är superstjärna såklart. Så att, ja, det är små marginaler och det gäller att ha dem på sin sida. Ja. Och apropå liksom träna på bra som du fick höra där, var det några specifika, eller någon specifik målvaktsövning, både på fys och på is, som du kan nämna, som verkligen du körde för liksom när du körde på som mest? Ja, jag hade ju Magnusson då på den tiden, spelade i Djurgården, och vi körde mycket 30-jack-övningar som det kallades för då. Så jag vet inte, vi matade, så jag brukar säga det att Thomas, han måste ha haft Karl Alfred under armar, för så mycket skott som han sköt innan träning och efter träning. Så det var det vi körde hela tiden, och jag gillade den. Jag tyckte den var härlig, den övningen. Jag var faktiskt ute och käkade middag med honom här, för han fyllde ju pensionär för ett tag sedan, i våras tror jag. Så att vi var ute och käkade, jag, han och hans fru. Så att, det var trevligt. Jag hade inte sett honom på jättelänge. Och off-ice, jag kommer inte ihåg vad vi körde, men det var ju mycket så här. Ja, vi hade ju studsbollar och så, man stod mot en vägg och de kastade den och man skulle reagera. Sen när jag själv var proffs borta i USA på sommaren spelade jag faktiskt mycket badminton, som jag fortfarande gör. Så det var ju bra träning då, men hade jag fått göra om min sommarträning här hemma när jag var proffs, så hade jag faktiskt haft en PT.
Och jag vet att det är många som har det nu för tiden, men då var ju inte det aktuellt. Eller det var ju väl ingen som hade PT, men det hade nog varit bra för mig, för att jag var lite fuskare på sommaren, om man säger så. Jag var inte den som körde bäst. Ja. Men apropå som du nämner Magnusson där igen, som den dag har haft lite utbildningar och både det ena och det andra, och du kanske hade honom med till svenska landslaget också, misstänker jag då? Jag kommer faktiskt inte ihåg om han var med i landslaget då på den tiden. Ja, eller om det blev efteråt. Jag vet inte. Jag har ingen minne av att vi hade med oss målvaktscoach på VM och sådär. Och jag har riktigt, om jag ska vara riktigt ärlig så förstår jag inte varför man har det på ett VM. För att Nej. det är så kort tid, det är 3 veckor, 2, 3 veckor. Så vad ska coachen göra på den tiden? Framförallt, däremot om du har den målvaktskurs du har i klubblaget, då är det enklare. Men inget Ja. ont om målvaktstränare så som är med i landslaget, absolut inte. Men jag ser inte riktigt själva, om det inte är mer psykologiskt stöd eller jag vet inte. Jag vet just, jag och Magnusson jobbar på det sättet att han var ju med på alla hemmamatcher. Så jag för mig faktiskt att han var med på alla bortamatcher också. I alla fall i början på 90-talet. Så han kom ju ner i varenda periodpaus och vi pratade igenom olika situationer. Så att för mig var det jätteviktigt. Så det är kanske det målvaktstränaren gör i landslaget, jag vet faktiskt inte. Men sen är det ju knappt några träningar under 3 VM, så att, ja, det är mest matcher. Ja, men precis, precis. Men just apropå alltså, ert verkligen tajta jobb och sen så då som du var inne på, det här med, som många också säger, det här med gurun Magnusson, det här, var då, ja, och det är då också många säger, ska man benämna det som alltså, Magnussons utbildningar eller den svenska utbildningstrappan i Sverige? Vad har det gjort och bidragit till för andra länder till och med? Kan du tänka under den här tiden? Med tanke på, du har ju också spelat mot liksom, landskamper, mött andra målvakter från andra länder och både det ena och det andra. Ja, vad svarar man på den frågan? Ja, för mig var han oumbärlig i alla fall. Jag tyckte det var jättebra att ha Magnusson. Och sen han banade väl vägen för mer målvaktstränare. Nu har väl, eller det har han väl haft länge i och för sig, men alla klubbar hade ju målvaktstränare i A-lagen. Men sen finns det väl även på juniornivå nu för tiden. Och de har väl speciella utbildningar de där tränarna. Så att om man tittar på, jag vet inte, Finland, för Finland var ju jävligt stora där ett tag med målvakter borta i NHL och så. Nu tror jag inte att de är lika stora. Jag tror att Sverige är väl större på den fronten. Men det är kanske bara en känsla jag har. Men Sverige har ju fått fram jäkligt mycket bra målvakter. Så att, det borde ju vara en del av utvecklingen att ha bra målvaktstränare också. Ja, men Sen hur precis. andra länder har det har jag noll koll på faktiskt. Nej, jag tänkte att den svenska utvecklingen har inspirerat och fått ringa på vattnet till andra, så att säga. Det borde det väl ha gjort, tror jag. Jag vet inte om Sverige kollade ett tag på Finland, för att de låg ju lite före oss, kanske på den fronten i början på 90-talet. Men som sagt, det är bara en spekulation av mig. Jag har inga fakta på det. Ja, men precis, precis. Och någonting jag hörde i ett annat samtal, apropå en av, det var någon av matcherna när ni kom till, du kanske kan påminna mig, apropå skrockfullhet och vidskeplighet. Så Oh var ja, det hade jag en massa saker. alltså skönt, jag hinner knappt avsluta där. Jag bara, oh ja! Men för då var det en som berättade att när du var med i landslaget då, så var det någon av de här europeiska rinkarna där i Mellaneuropa som saknade mittstolpe i målet. Aha, just det. Okay, ja, det kan nog stämma. Ja. Det blev lite kämpigt för mig eftersom jag utgick alltid därifrån. Ja. Och då berättade jag att det blev lite så här, jaha, vad ska jag göra nu? När man alltid brukar bumpa in i mittstolpen och sen så åker ut och Ja, liksom... med röven ja, precis.
Så att, ja, var det något mer du ville lätta på hjärtat där helt enkelt? Aha, nej, men jag hade så mycket grejer för mig så att ja, för lång tid har vi på oss. Egentligen, det var jävligt skönt så. För det var en trygghet vart man än var i Sverige eller Europa eller NHL så gjorde man ju alltid samma sak. Liksom. Men samtidigt var det mycket som var basic också. Man klädde på sig i rätt ordning och så. Man gick ut som spelare nummer... Ja, jag kommer inte, i USA går man väl ut som etta med målvakterna för mig, men hemma så var det Thomas Eriksson, jag gick väl först och jag gick väl tvåa eller något sånt där. Men du vet i Globen där, jag fick inte gå på linjer när man gick ut i isen. Man fick gå över liksom, man skulle inte trampa på en linje i golvet. Och ibland så stannade så gick jag tillbaka med fötterna. Det var ett jäkla mycket psykologi. Så att, egentligen var det bara pain in the ass, men jag vet ju att många, och sen ute på isen så drog jag till båset till exempel och var vaknade ut. Sen åkte jag tillbaka och jag slalom på blå linjen och sen doppade jag knät på väg tillbaka till målet från mitten av blå linjen ner till mitt mål. Och om matchen börjar då på noll och sen efter 15 sekunder blir det en avblåsning, då måste jag varje avblåsning varje ny femte minut. Så efter 5 minuter, efter 10, då gjorde jag mina så här 30 jack åt varsitt håll 2 gånger och sen tillbaka till buren så slog klubban upp och ner. Ja, det var så mycket grejer så att ja, det var psykiskt jobbigt, men man orkar ju när man väl håller på, så det är ingen fara så. Men så här i efterhand kan man tänka, oj, oj, oj. Jag var faktiskt med i ett tv-program en gång som hette På strömmen. Jag kommer inte ihåg om du kommer ihåg det programmet. Men det låg utanför slottet där. Hade de byggt upp något scen. Så var jag, kan hon heta Meg Westergren kanske. Hon jobbar ju på Dramaten eller som skådis. Så hon och jag pratade om skrock. Så jag fick vara med på grund av min skrockgrejer där också. Så att, det var väl lite allmänt känt kanske, vad vet jag. Ja, det är som sagt var, de som tittar och lyssnar här sen får ju spola tillbaka och sätta sig med papper och penna och göra en sån här, eller en sån här Google-dokument. Bara, vänta lite nu, det var, vänta, slalom på blålinjen. Okej, vart femte minut skulle man ut med foten. Ja, det var massa grejer och flaskan skulle ligga på rätt ställe och jag åkte alltid ner till Globens katakomber med materialen på hans bil, eller så här, ja, bil och bil, men ja, det de körde ner grejerna med. Så att, det var massa saker. Jag hade alltid en kex när jag åkte från Älta som jag bodde i då. Då gick jag ner och köpte en kexchoklad, en GB sandwich från Expressen. Och så åkte jag till omklädningsrummet. Jag var där typ 3 timmar innan match. Och så, då hade glassen blivit lite gott, mjuk och god då. Så då käkade jag glassen och läste Expressen. På den tiden då stod det alltid inför matcherna. Då var det alltid folk som hade blivit intervjuade. Och det stod ju om varje match vad de trodde och sådär. Så då läste man det. Kexchokladen tog man i periodpausen. Och sen i periodpausen gick jag alltid och kissade 2 gånger. You name it. Alltså 2 gånger. Ja, exakt. Så att, det var mycket där och då. Det är ingenting nu i alla fall, så det är skönt det. Okej, efter inspelningen får vi kolla för vad som är kvar nu för tiden. Nej, det är ingenting kvar faktiskt. Apropå inspiration från andra, men andra idrotters och sporters målvakter. Har du någon gång tagit inspiration från något annat håll, så att säga? Nej, det har jag aldrig gjort. Däremot så tänkte jag alltså, fan vad skönt att vara fotbollsmålvakt, för att det är sällan de gör tabbar liksom. Det är svårare att göra tabbar i fotboll. Det kanske inte är det, men så uppfattade jag det, än vad det var i hockey. I hockey, typ så, om det kom ett slagskott eller handledsskott från en viss vinkel så skulle man ta det, medan det är inte så ofta du ser en målvakt tappa ner bollen när de andra gör mål. Det händer ju, men så jag tänkte, fan det är mycket enklare att vara fotbollsmålvakt, för en straff till exempel, du har ju ingen press på det där, medan en straff i hockey så ska ju målvakten ta pucken i princip. Så tänkte jag. Och handboll, där kan du ju aldrig göra något fel som målvakt. Det är ju så jävla svårt hur som helst. Eller bandy också. Men jag har aldrig tagit någon inspiration från andra sporter.
Och apropå att olika sporter har ju olika målburar, och apropå då fotbollen till exempel, då är det ju apropå olika planstorlek, och ofta så är det olika storlek på målburarna. Det har ju varit i debatt på både utbildningar och i andra forum om de yngsta målvakterna i hockeyn. Ska de ha en mindre målbur eller ska de ha de vanliga målburarna? Hur tänker du? Ja, det var en bra fråga faktiskt. Jag har aldrig ens tänkt tanken, Aha, okej. Okay. men ja, varför ska de inte ha det? Samtidigt så skjuter de ju inte så bra då eller så. Så att, ja. Det är sällan någon kan få upp den i huvudhöjd på en målvakt som är 8, 10 år, inte vet jag. Men, så de kanske inte, om man säger så här, målburen är inte tillgänglig för alla som skjuter, om man säger så. Hela nätet. Plötsligt skulle det se ut i en hockeyhall. Hur många burar ska du ha liksom? Ja. Så, Apropå, nej. du menar att om man ska ha flera olika storlekar och inte bara två? Ja, exakt liksom. Och sen hur skulle det se ut sen om du ska byta från 12 till 13? Helt plötsligt är målet hur stort som helst. Så att, då blir väl det problem på det sättet. Så att, nej. Jag tycker nog man ska ha same size. Ja. Från där du startar tills ja, du lägger av. Ja, kör på helt enkelt. Det är värre i fotboll det däremot. För att, Ja. men där har de i och för sig en annan size på sjumanna och på storbanan. Men där är det ju svårare för keepern. Folk kan ju ofta tjonga upp bollen högt i alla fall. Har du ett stort mål då och är lite kort så ja, då blir det ju svårt liksom. Ja, apropå att de flesta fotbollsmålvakter, alltså på seniornivå, är ju apropå runt 2 meter, eller så. Ja, exakt. Men som pojke eller junior eller flick så då är det lite knepigare kanske. Ja, men precis. Det är lite grann som att, ja, har du tröttnat på basket? Ja, du är välkommen som fotbollsmålvakt. Ja, så kan det vara. Ja. Ja, det är bra. Ja, men i den här mindre målburen och som du sa tidigare, alltså annat tempo förr, nu är det högre tempo, men de flesta målvakter bara trycker sig in i rätt vinkel i puckbanan. Det här med reflexer, alltså, var det mer förut med tanke på att man bara ska in i puckbanan nu? Eller är det liksom, reflexer viktigt att träna på det? Eller berätta, vad är din tanke? Ja, det borde väl vara. Jag vet inte om man kan köra lite enklare teori och säga att de som är topp-topp-topp-målvakter idag, de kanske jobbar lite med reflexer också, medan de som är ja, average eller lite sämre då, i vilken liga som helst, de kanske mer bara är, vad ska man säga, puckmotare kanske låter taskigt, men det är kanske det som skiljer de som är på topp i dagens läge mot de som är average. Och på min tid, då var det ju viktigt att ha reflexer, tyckte jag i alla fall. Ja, så eller som man Nu kan man ju person. ofta se typ så här, ja, kommer de in och skjuter så går målvakten ner på knä och han täcker så mycket som möjligt med armarna och då råkar han komma på sidan. Man ser inte ens att de försöker göra så liksom. Det gjorde man ju förr, för då var man ju tvungen. Annars var det mål hela tiden. Så att, ja. Jag vet inte. Jag kanske är för hård mot dagens målvakter med den grejen, men ja, jag vet faktiskt inte. Nej, men det kanske lite som du är inne på, mer kanske med öga, hand, koordination, bollkontroll mer, som kanske mer då delvis försvunnit, apropå att bara trycka sig in i pucklinjen. Men som du är inne på, att de som verkligen är på topp och på vårkanten är avgörande i liksom guldstrider, de har det där kanske i sig att och tar den och gör det där som krävs en lilla extra, eller som de bara liksom reagerar på som en reflex och bara tar den, istället för att återigen bara glida så här och bara titta på att den åker in i mål. Ja, men så kan det vara, men som sagt, det är min hobbyteori. Det där vet ju andra bättre än vad jag vet faktiskt. Vi ser upp ett litet videomöte med Magnusson där, eller en live-middag. Ja, exakt. Du får göra det. Men apropå en
kort fråga och där det oftast blir faktiskt ett verkligt riktigt kort svar. Din gyllene regel inom målvaktsträningen, vad var liksom så här smack viktigaste för dig med målvaktsträningen? Det var väl att ha starka ben och smidig. Framförallt för mig som var så liten så var jag tvungen att kunna läsa spelet bra. Så det var väl de tre grejerna. Vi jobbar ju väldigt mycket på smidighet på isen, jag och Thomas. Liksom. Så att, min styrka tyckte jag då, det var ju friläge. Drog de mig så var det inte många som gjorde mål. Jag ville att de skulle dra mig för då var man ju snabb. Liksom. Ja, så det är väl de tre grejerna. Starkt ben, stark boll, snabb i fötterna och kunna läsa spelet. Och nu nämnde du kanske lite innan där, men också då att nämna något specifikt, en verkligen specifik fysträningsövning som du verkligen bara, det här var en favorit, eller det här verkligen matade du på. Nej, jag är ledsen, men jag har inga som var för bara starka ben. Utfall kanske, jag vet faktiskt inte. Det var väl det man höll på med kanske. Hopp. Vi hade väl någon övning som var, man hade tre häckar va? Eller om det var fyra. Ja, tre häckar, en av, ja så. Så ska man runt en kona, hoppa över, krypa in under och hoppa över förbi konan. Och det hade vi som ett test, vet jag, i alla fall, ute på bostaden. Så att, sen var det, Harvest-test. jag tror inte det var, jag vet inte vad det, sen vet jag inte om det var ett specifikt målvaktstest, Och både massa siffror inom fysträningen och att man ska kunna det här det var mätbart och man ska se att man förbättrar sig både det ena och det andra. Men i den här branschen så är det ju verkligen också, ja, kanske en vattendelare också så att säga. De som enormt eller typ aldrig målvaktsstatistik. Hur mycket tittade du eller tänkte du på det? Ja, men det var ju viktigt. Det tyckte man ju faktiskt var kul borta i USA. Då fanns det på den tiden, det gör väl nu med, men de var väl lite före Sverige. Att, där stod ju skotten live under perioden. I Sverige, då, nu står väl skotten kanske, men förr så var det ju att man hörde skotten efter periodpausen. Så det kollar man ju en del på, såklart. Sen är inte den alltid rättvis så, för att det behöver inte vara enklare att spela ett lag som är bättre än ett lag som är sämre som målvakt. För att om man tittar på Djurgården då, vi var ju jäkligt bra där i början på 90-talet med styrspelet. Så jag fick inte många skott per match. Så att jag fick 15-20. Men det behöver inte vara lättare att få 15-20 skott än att få 40 skott på sig på en match. Det är inte alltid statistiken säger allt om en målvakt är bra eller dålig. Men under en lång säsong så brukar ju ändå statistiken säga vilka som är bäst. Typ. Framför allt kanske på save percentage, tycker jag. Men du spelar ju topplag så är det klart du kommer att ha lägre insläppta mål än om du spelar ett bottenlag. Det säger sig själv. Men sen, återigen, det är svårt att veta. Var kommer skotten ifrån i ett bottenlag och var kommer skotten ifrån när du spelar ett topplag? Vad är det för spelsystem? Är det mycket chanser i slottet eller är det mycket chanser på kanten? Så, ja. Men det är ofta så man mäter i alla fall. Målvakterna, om de är bra eller dåliga. Ja, och apropå kant eller vinkelskott, ett kändare exempel från senare tid är ju det här med speciellt ett gäng säsonger för tag som är Luleålinjerna, som jag fick höra av JG, Johan Gustafsson, när vi var på målvaktstränarkvällar i Frölunda när han var där för några år sedan. Och det var också då, eller han sa verkligen att de åren hade han bland den bästa räddningsprocenten, men också för att de hade enormt tydligt, alltså verkligen enormt tydligt med liksom, backen ska gå liksom hit
exakt hit till den linjen, liksom ja, vid någon viss punkt i isen där vid cirkeln. Smart, Ja. stå där bara, håll din position där och målvakten har exakt den här vinkeln. Så att apropå som du var inne på innan, att eftersom det var så enormt inpräntat det här, så skulle han verkligen ha sina vinklar och verkligen trycka upp axlarna som bara den. Fick väldigt mycket skott på sig, apropå räddningsprocent, mycket räddade skott. Och det blev ju också kanske en del returer och så vidare. Men då att backen stod ju exakt vid den här linjen. Om det blev en retur, förhoppningsvis rensa eller trycka bort den anfallen som kom där. Så det var ju en av de mest tydliga exemplen på senare tid som jag har hört liksom, och som han verkligen kunde dela med sig av. Ja, exakt. Exakt. Ja, men det makes sense faktiskt. Men oavsett, jag vill säga, de olika platserna och säga, bra snack och olika utrustning, hej och hå, med människan där inne. Vad motiverade dig att både att ta dig upp från början, som du sa, att det är liksom små marginaler, hej och hå. Men som sagt, oavsett det, både att ta dig upp som sagt, på den nivån och fortsätta. Vad var dina motivationsfaktorer eller pusselbitar? Nej, men det var ju att man tyckte det var kul såklart. Tycker man inte det är roligt så då gör man ju inget bra jobb. Och det var därför jag slutade 2 år tidigare. Men mitt kontrakt gick ut med Djurgården och sen så vinna är ju kul. Jag spelade ju, i alla fall i Sverige spelade jag ju bra lag. Jag vet inte, vi gick ut i final nästan alla år utom ett tror jag som jag var med. Och sen spelade jag inte alla år men och när jag var med i Tre Kronor så ja, det var ju också final som gällde i VM. År på raken liksom. Och som sagt, även om jag inte spelade alla, men jag var med 2 finaler där. Men jag spelade. Men det är det som är kul. Man vill ju spela viktiga matcher, helt enkelt. Sen borta i USA, ja, spelade bottenlag Philadelphia då när jag var där, Islanders också. Så säsongerna, jag ska inte säga att de var över efter 30 matcher, men det är inte så, det är inte, hockey är inte lika roligt när man torskar mycket, om man säger så. Även om det är ens jobb, så det är roligare att spela ett vinnande lag. Bra mycket roligare. Men det är business och liksom, man tjänar bra. Så att alla lag kan ju inte vara i toppen, det är ju så det funkar. Så några måste ju vara på botten också. Men det gäller ju att vara så bra som möjligt. Dag ut och dag in liksom. Och sen tyckte jag det var kul där hemma. Då var ju föräldrar och brorsa och sådär och kollade på matcherna. Och kompisar så. Det inspirerade mig jävligt mycket. Man ville visa att man var bra liksom. Och jag kommer ihåg när mina päron var där och min brorsa då borta över USA. Då spelade jag ofta bättre än vad jag gjorde generellt. Men hur konstigt det än kan låta. Sen gillar man ju att spela för fansen och för coachen och sådär. Så att det inspirerade mig. Var så bra som möjligt. Men det är ju ett klassiskt svar i och för sig. Var så bra som möjligt. Men hockey var kul och världens härligaste jobb. Om man Exakt. ens kan kalla det för jobb. Passion då. Precis, ja. Ja, grymt bra. Ja, exakt. Helt inifrån dig själv. Och det var det som vi var ute efter, helt enkelt. Ja, exakt. Men den sista, och som vi har sagt med flera andra, skulle kunna fortsätta i både 1, 2 och 3 timmar här. Men vilken, antingen målvakt eller tränare eller kanske någon annan roll, skulle du önska vara med här i intervjuserien? Ja, du sa ju att du redan haft med Roffe Redevall och Thomas Magnusson. Så vem ska jag ta där då? Typiskt. Ja, det finns ju många egentligen. Conny Evensson skulle du kunna ha med. Men han är ingen målvakt, så jag måste ha en målvakt. Nej, det fick ju vara vem fan som helst. Ja. Ja, precis. Och det roliga är att för ett tag sedan så var det några som jag pratade med som tog upp att, vad ska jag säga, efter alla år som man har pratat med målvakter och frågeställningar har kommit upp, så är det ju faktiskt en del som, vad ska man säga, går utanför de här frågorna som vi har pratat om nu.
apropå de här funderingarna och ganska frustrerande funderingarna. Varför får jag inte spela Alexander? Och det har ju jag svårt att svara på, för det var ju den här olika lagens huvudcoach. Jag hade ju visst att jag kunde prata med den personen, men innerst inne kanske inte den berättade för mig vad egentligen anledningen var. Nej. Och då var det någon som då kom på eller gav som förslag att jag borde då intervjua några tränare, så att säga, vanliga tränare, lagtränare, för att få lite sådana svar till målvakterna där ute, så att säga. Samtidigt så tycker jag så här, okej. Jag såg faktiskt, jag läste en intervju med han, heter Tottenhams tränare. Heter han Conte eller vad fan, vet du vad han heter? Och då sa han frångick sin princip och förklarade för Kulusevski varför han inte hade startat 3 matcher på raken. För han sa det, skulle jag förklara för varenda jäkla spelare varför de inte får spela, då hade jag inget annat att göra hela dagarna. För det är så många som inte får spela, framförallt, nu kommer vi in vovvar också. Framförallt inte i fotboll, det är ju bara 11 som kan spela. Så att, jag vet inte, som målvakt, inte det finns något bättre liksom. Är du utespelare kan du säga så här, ja men du är för feg, du tacklar för lite eller du kör ditt eget race. Men som målvakt, vad fan, man ska stoppa pucken. Vad finns det att förklara för en målvakt egentligen, om du frågar mig? En coach, han vet ju inte, så här, ja du är lite dålig på vinkelskott liksom. Nej, jag har inte riktigt förstått. Sen kan de ju säga så här vad som helst. Vad ska man säga? Att den andra spelar. Sen behöver man inte ge en förklaring till det varenda gång. För att jag menar, det fattar väl folk själva att tränaren tycker att han är bättre liksom. Så jag har inte riktigt fattat det där, varför det ska förklaras egentligen. I alla fall inte för målvakterna. Eller vad han skulle göra annorlunda. Ja, stoppa pucken med så får du spela liksom. När du väl får chansen. Ja, men det är simpelt. I min värld. Mycket bra. Men ska vi säga då Conny då, eller hade du någon annan tanke då? Ja, Conny är bra. Petter Rönnqvist har intervjuat honom. Kul att höra Pekka Lindmark. Nej, både det, både Petter och Pekka, så har vi gärna på listan. Ja, exakt. Så Pekka är väl bättre. Och vill ha lite roliga tränarkommentarer ska väl intervjua Lasse Falk liksom. Han brukar inte lägga fingrarna emellan när det gäller spelare liksom. Nej. Ja. Faktiskt. Ja, men du Så ser, att det finns en hel drös. ja, exakt. Men superbra, och där faktiskt, ja, med det här verkligen trevliga samtalet med både allvarliga bitar och väldigt glädjande bitar här under samtalet. Så ja, ska vi lyckas avrunda här nu, trots att vi gärna vill prata vidare, så att säga. Så att, tack så jättemycket till dig Tommy, att du var med och ville ställa upp här och dela med dig. Och tack till alla där hemma som tittar och Ja, lyssnar. det var jättesnällt. Tack så mycket Alexander och ha en fantastisk vecka nu. Tack detsamma. Supermycket. Ha det jättebra. Detsamma. Ha det bra.